Välkomna hit till Prästens Regn kyrka idag och varsågod och sitt ner. Och ta gärna fram era programblad för nu ska vi sjunga den första psalmen, psalm 201. Låt nu denna församling höra era löften över detta löftestecken. Jag, Claes-Erik Jonas Wånge. Tar dig, Jennifer Kanjana Tanuta. Nu till min hustru. Att dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen. Tills döden skiljer oss åt. Då kan du sätta på en linje. Thank you.
så är det dina löften eller detta löftestecken du ska ge till honom. Jag, Jennifer, kan gärna ta njuta. Tar dig Claes Erik Jonas Gånge. Nu till min man. Att dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen. Tills döden skiljer oss åt. Och då kan du sätta på honom blicken. Ni har nu ingått äktenskap med varandra och bekräftat detta inför Gud och denna församling. Ni är nu man och hustru. Och Herre vara med er och led er i sin sanning, nu och alltid. Jaha, då var de gifta. Varsågod och sitt ner. Team.